typ alltid att starta dessa veckovloggarna med ett hej. Men det har varit hej i alla fall. Idag, alltså denna dagen har varit en riktig jävla skitdag, rent ut sagt. Och alltså, min mensvärk är inte ens att prata om. Jag tror jag dör. Nu så ska vi ut och köra. Idag så är det onsdag och jag har varit hemma ett tag nu. Jag gick hem tidigare än vad vi slutade för att jag mådde inte så bra. Så att då tänkte jag att det är lika bra att gå hem. Så jag har bara typ, jag har bara bytat lakan, bytat i tvättmaskinen, hängt upp lite tvätt och ja, lagt in i tvätt och sånt. Och sen så har jag även kollat igenom en video. Och sen så tänkte jag svara på lite kommentarer så att jag får det gjort. Jag ska också skriva på en samhällsuppgift som jag har fått. Så att den kan bli färdig. Jag filmade ingenting igår bara för att alltså, mina tisdagar är så himla stressiga. Vi har typ så här flyttat fram tiden från studentkommittémötet och så jag hinner precis hem typ. Gå på toa, slänga in en macka i munnen och sen gå igen. Och sen efter det direkt när jag kom hem så skulle jag övningsköra, sen äta och ja. Sen går jag typ och lägger mig för att alltså jag kan inte sova på nätterna. Det är jättedåligt. Men jag kan verkligen inte det så jag är jättetrött på kvällen. Somnar jättetidigt. Ja. Någon har damp här. Alltså jag vill typ inte släppa in honom för det regnar och de kommer vara helt giggiga. För jag torkar hans tassar. Stannar vi här? Ja, det gör vi. Du måste torka tassarna, det fattar du. Har du varit i rabatterna och så har det regnat. Och då blir det jord på dina fötter. Jo. Så. Tar vi nästa man. Stopp, stopp, stopp. Nej, nej. Nej, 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 nej. Jag får din tass. Jag får din tass. Får du så gå? Jag vill inte ut flera gånger, va? Pappa hade tydligen köpt en ny iPad. Alltså, ni fattar inte hur jävla stor den är. Alltså, jämför den med... Jag har en MacBook Pro. Den är lika stor. Och då tyckte jag lägga mig här i soffan och typ se på någon YouTube-video. Idag är det torsdag och idag så har vi sån här IUP-dag. Så vi är lediga förutom den tiden man ska gå och prata med sin mentor. Så jag har körlektion 1:30 tror jag det var. Och sen 3:30 har jag mitt EP-samtal. Typ 9:30 nu. Och jag äter frukost och tittar lite på YouTube. Det var riktigt skönt att ha den här lediga dagen idag. För alltså, jag hade inte pallat gå i skolan idag faktiskt. Kolla så söt Olle är. Ska jag äta lunch. Vi har yoghurt, müsli, alltså den müsli är så jävla god, det är typ chokladbitar i banan och jag ser på YouTube. Så, nu så är jag hemma både från körlektion och UP-samtal. Körlektionen idag gick jättedåligt, alltså jag har inte kört på körskola på typ 2 eller 3 veckor för att min lärare har varit på semester. Och sen idag så hade jag även en annan körlärare och sen så hade jag typ glömt bort hur deras skitbilar fungerar. Jag hatar körskolans bil. Och ja, det var det. Sen efter det så var jag så jävla dum så jag gick hem. Men jag hade ju EUP-samtal direkt så jag fattar inte varför jag inte gick till skolan så jag fick hem. Stänga jag dörr, alltså jag fick gå direkt igen. Så jävla dumt. Och ja, EUP-samtalet gick väl bra. Liksom, jag är helt långt ner, men jag visste ju redan typ hur allting ligger till och så. Man kan ju kolla det själv. Och liksom, vi skulle själv hålla i EUP-samtalen.
Så att man hade ju själv skrivit en planering på det vi skulle prata om, så jag visste redan att. Och så pratade vi så här lite vad jag tänkte göra efter studenten och så. Jag ska köra nu snart igen efter vi har ätit. Jag blir galen på mina eksem. Jag är helt röd och det kliar hela tiden, men jag ska faktiskt gå till läkaren imorgon, så förhoppningsvis så blir jag lite smart av dig. De kan hjälpa mig. Det hade varit ett stort jävla plus. Och just det, Tilda fixade det här med det poängjakten med pizzan. Så nu så går det att beställa en pizza som heter ES14 på pizzerian i Anderslöv. Så om någon är sugen, gå dit. Ah, hjälp. Nu ligger ni bakom en tvål. Men alltså, ja, jag är väldigt stressad nu. Jag ska vara hos läkaren om 20 minuter typ. Och jag tror inte att jag kommer komma i tid. Och jag har en skitdålig tandborste som jag borstar med. Men jag ska i alla fall få gå och kolla på mina eksem. Och det ska bli skönt. Och sen så ska jag till apoteket och köpa kosttillskott. Jag ska köpa den här typ B12 och D-vitamin. Och sen även kanske hämta ut något på recept om jag får någonting utskrivet. Hoppas att jag får det. Annars kommer jag dö. Men det är stress nu. Stress där ni är med kartellen. Så, nu så har jag varit hos läkaren. Och jag fick 2 krämer utskrivna. Det är spännande att se om det fungerar. Hoppas på det. Jag skulle låta det gå typ. Alltså jag hoppas verkligen det hörs, för det typ blåser och skit. Men jag skulle låta det gå typ 2 veckor. Och sen om skulle jag trappa ner på det. Husmarin varje dag. Och sen om det inte skulle bli bättre efter det, så fick jag söka hjälp igen. Jag älskar deras system verkligen. Det regnar som fan. Alltså dyngsur. Och sen så var jag på apoteket och hämtade ut då det jag hade fått på recept. Plus att jag köpte kosttillskotten och så. Så nu så ska jag gå till valen och så ska jag köpa en macka på Subway för att jag är alldeles strax hungrig. Och jag måste äta innan skolan börjar. För det första så typ sa hon att det var eksem, för att hon frågade mig, vad är det? Jag bara, ja, det är väl eksem skulle jag tro. Hon bara, ja. Liksom, typ utan, ja, jag bara, okej. Det hade ju inte behövt vara det, men okej. Och så frågade jag typ så här, varför jag fått det. För att det är ju ändå ganska bra att veta kanske om jag är allergisk mot någonting, eller om det är någonting som har gjort så att jag har fått de utslagen. Hon bara, nej, men det kan hända när man är i puberteten. Jag bara, jag är inte i puberteten. Det var jag när jag var typ 13. Så, ja. Där står mamma med bilen. Och nu så ska jag köra. Så här är de krämerna som jag fick utskrivet. Jag vet inte vad det är för något. Och den här jättestora. Grejen. Oh, alltså jag smörjde in mig med den här. Det fucking svider. Alltså mina pattar går sönder. Det här var inte skönt. Den här skulle bara vara mjukgörande. Varför typ tar den sönder min hud? Alltså det här är inte kul. Alltså det här är så jävla jobbigt. Alltså det kliar fucking konstant. Det blir bara värre och värre för varje dag som går. Jag typ över armarna nu alltså. Jag vet inte ens varför. Har någon svar på dig? För vi har typ så här hemma, vi har kollat, har vi något nytt tvättmedel? Har jag använt någon ny parfym? Alltså allt sånt här. Allting är samma som innan. Och liksom jag använder redan så här produkter för känslig hy. Utan parfym och såna här saker. Och alltså, vi har inget nytt. Och liksom bara kom från ingenstans för typ 3 månader sedan.
Så nu så har jag gjort lite skoluppgifter och jag har gjort körkorts provgrejer, de här på nätet. En poäng från att bli godkänd, alltså skjut mig. Jag är skithungrig nu så jag tänkte gå ner och äta. Det sjukaste händer, alltså där sitter en fucking fågel där, ser ni? Alltså den är inomhus, den är i fönstret. Den sitter där, den flög här innan. Jag vågar inte ta en fågel. Den bara sitter där. Nu så är det faktiskt måndag. Men jag vill gärna avsluta den här vloggen. Så det är liksom inte bara blir ett slut mitt i allting. Men ja. Jag hoppas i alla fall att ni har tyckt om denna vloggen. Och förlåt att den kom upp för sent. Jag hann inte redigera den igår. Så det råkade bara bli så. Men ja, den kommer upp idag, en dag för sent bara. Men ja, jag hoppas det går bra ändå. Ibland så kommer livet emellan. Men ja, som sagt, jag hoppas att ni har tyckt om videon. Och så hoppas jag att vi ses i nästa video. Hejdå!